Lektion 1. Prestationsbonusar. Det är fantastiskt att höra. Jag är nyfiken på prestationsbonusar. Ja, de kan verkligen motivera anställda att utmärka sig i sina roller. Jag håller med. Det är ett fantastiskt sätt att känna igen hårt arbete och engagemang. Dessutom uppmuntrar det en sund tävlingsanda inom laget. Exakt. Alla tjänar på när människor strävar efter att göra sitt bästa. Jag tycker att det är viktigt att ha tydliga kriterier för dessa bonusar. Ja, transparens hjälper alla att förstå hur man uppnår dem. Låt oss diskutera hur vi kan implementera ett starkt prestationsbonussystem. Låter som en plan. Det kan höja moralen avsevärt. Lektion 2. Receptider. Jag ska definitivt prova nästa gång. Det låter läckert. Jag är glad att höra det. Har du några andra recept du rekommenderar? Ja, jag provade nyligen en kryddig pastarätt som var fantastisk. Åh, jag skulle gärna vilja ha det receptet. Det låter mitt i min gränd. Jag kan skicka det till dig. Det är enkelt men fyllt med smak. Perfekt. Jag tycker om att laga mat som är snabb och god. Och vi borde byta fler recept. Det håller vår matlagning spännande. Absolut. Jag älskar att upptäcka nya rätter att prova. Låt oss göra det till en vanlig sak att dela våra kulinariska äventyr. Lektion 3. Minimera effekter. Har du några tips på hur man kan minimera dess effekter? Ja, att hålla sig hydrerad är avgörande. Det hjälper verkligen din kropp att klara sig. Jag håller helt med. Att dricka tillräckligt med vatten kan göra stor skillnad. Att justera din dagliga rutin kan också hjälpa dig att må bättre. Vilken typ av justeringar föreslår du? Försök till exempel att undvika ansträngande aktiviteter under de varmaste delarna av dagen. Det är vettigt. Det är viktigt att lyssna på din kropps behov. Exakt. Att hitta en balans kan verkligen förbättra hur du känner dig överlag. Jag kommer definitivt att implementera dessa tips i min rutin. Lektion 4. Morgonrutiner. Det låter som en bra rutin. Jag kämpar med att hitta tid på morgonen. Jag förstår. Morgnar kan vara hektiska för många av oss. Ja, ibland känner jag mig förhastad och har inte tid för frukost. Har du funderat på att förbereda saker kvällen innan? Det är en bra idé. Det kan spara mig mycket tid. Exakt. En snabb frukost kan verkligen sätta en positiv ton för dagen. Jag planerar att förbereda lite mat för att göra morgnarna lättare. Det låter som en plan. Du kommer att känna dig mer organiserad och redo att gå. Jag kan inte vänta med att prova det. Lektion 5. Bucket list. Jag har hört så mycket om platsens historia. Jag ska se till att lägga till den på min bucket list då. Det är definitivt värt ett besök, särskilt för historieentusiaster. Jag älskar att utforska platser med rik kulturell bakgrund. Ja, det ger djup till våra resor och upplevelser.
Jag håller helt med. Att lära sig om historia gör resan mer meningsfull. Dessutom är det fascinerande att se hur historien formar nuet. Jag kan inte vänta med att utforska och lära mig mer om det. Låt oss planera vårt besök tillsammans. Lektion 6. Unika sjukhus. Att gå in i den byggnaden känns så annorlunda. Det är inte ett vanligt sjukhus. Rätt. Det är mer som ett hotell än en vanlig sjukvårdsinrättning. Ja, atmosfären är så välkomnande och avslappnad. Jag uppskattar hur de fokuserar på patientkomfort och vård. Exakt. Det gör en enorm skillnad i läkningsprocessen. Jag tycker att fler sjukhus borde ta det tillvägagångssättet. Absolut. Det handlar om att behandla hela människan, inte bara sjukdomen. Jag älskar det konceptet. Det förbättrar verkligen patientupplevelsen. Låt oss fortsätta att förespråka sådana positiva förändringar inom vården. Lektion 7. Kängurufakta. Visste du att kängurur hoppar på bakbenen? Ja. De använder sina stora svansar för balans medan de rör sig. Exakt. Det är fascinerande hur de har anpassat sig efter sin miljö. Och de kan tillryggalägga stora avstånd snabbt, vilket är imponerande. Jag tycker att deras unika sätt att röra sig är ganska fängslande. Jag också. De är sådana ikoniska djur i Australien. Att se dem i det vilda måste vara en fantastisk upplevelse. Det skulle jag gärna se någon gång. Det skulle vara oförglömligt. Låt oss göra det till ett mål att besöka Australien och se dem. Lektion 8. Vekikenresor. Samma här. Jag planerar en vekikenresa snart. Det låter spännande. Har du några resmål i åtanke? Jag funderar på att åka till bergen för lite frisk luft. Det är ett utmärkt val. Naturen hjälper mig alltid att ladda. Ja, jag behöver en paus från stadens liv och rörelse. Har du funderat på några utomhusaktiviteter när du är där? Definitivt. Att vandra och utforska lederna står högst upp på min lista. Det låter perfekt. Det är ett bra sätt att njuta av landskapet. Jag kan inte vänta med att fly och varva ner i naturen. Lektion 9. Lata helger. Jag njöt av en lat helg bara när jag tittade på mina favoritprogram. Det låter som ett perfekt sätt att koppla av. Vad tittade du på? Jag kom ikapp den där nya serien som alla har pratat om. Jag har hört bra saker om det. Var det så bra som de säger? Absolut. Handlingen höll mig fast från början. Jag älskar när en show kan göra det. Det ger en fantastisk helg. Ja, ibland behöver vi alla lite stillestånd för att ladda om. Jag håller helt med. Det är viktigt att ta pauser från våra hektiska liv. Låt oss planera att ha en binge-watch session tillsammans snart. Lektion 10. Nya Zeelands äventyr. Att besöka Nya Zeelands städer är en fantastisk upplevelse. Ja, men de njuter också av den vackra naturen.
Landskapet är hisnande, med berg och stränder överallt. Jag älskar hur varierande landskapet är över hela landet. Exakt. Du kan ha ett stadsäventyr och naturflykt på en och samma resa. Dessutom tillför den lokala kulturen så mycket till upplevelsen. Jag kan inte vänta med att utforska de pulserande konst- och matscenerna. Låt oss se till att ha med både stad och landsbygd i våra planer. Definitivt. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Lektion 11. Håll dig motiverad. Jag förstår vad du menar med att hålla dig motiverad. Har du några tips för att hålla motivationen uppe i tuffa tider? Jag tycker att det hjälper mycket att sätta upp små, uppnåeliga mål. Det är en bra strategi. Det gör att framsteg känns mer hanterbara. Ja, att fira små vinster håller humöret högt. Jag håller med. Positiv förstärkning kan göra stor skillnad. Att omge mig med stöttande människor ökar också min motivation. Absolut. Ett bra stödsystem är viktigt för att hålla sig på rätt spår. Låt oss fortsätta att uppmuntra varandra att nå våra mål. Lektion 12. Kulturella kopplingar. Ja, se till att bära ordentliga badkläder och duscha innan du går in. Det är fascinerande. Vad tyckte du var intressant? Jag läste om hur stora sockerrörsplantager formade deras ekonomier. Ja, dessa industrier har en betydande inverkan på deras kulturer. Det är fantastiskt att se hur historien påverkar det moderna livet. Jag älskar att utforska dessa kopplingar mellan dåtid och nutid. Låt oss fortsätta lära oss om dessa kulturer tillsammans. Definitivt. Det är berikande att förstå olika perspektiv. Jag ser fram emot vår nästa kulturutforskning. Lektion 13. Resecheck. Okej, jag ska titta på det. Behöver vi gå igenom tullen innan vi går ombord? Det är en bra fråga. Jag tycker att vi bör kontrollera flygbolagets riktlinjer för att vara säkra. Jag håller med, det är alltid bättre att vara förberedd. Vi vill inte ha några överraskningar på flygplatsen. Exakt. Dessutom kan det spara tid om vi vet vad vi kan förvänta oss. Absolut, och jag vill helst inte missa vårt flyg på grund av ett missförstånd. Du har rätt. Låt oss se till att vi har våra pass och biljetter redo också. Ja, dubbelkolla allt är avgörande. Har du packat dina nödvändigaste saker? Nästan. Jag behöver bara göra klart mina toalettartiklar och sedan är jag redo. Perfekt. Jag packar också klart och sedan kan vi granska våra resedokument tillsammans. Lektion 14. Dansförsök. Jag försökte valsa med honom. Jag skulle börja ganska bra, men sedan skulle jag tappa min rytm. Det är förståeligt. Valsning kan vara knepigt om du inte är van vid det. Exakt. Precis när jag trodde att jag hade det skulle musiken förändras och jag blev förvirrad. Det krävs träning för att känna det flödet, men det är så roligt när man väl får det. Jag vet. Jag vill verkligen förbättra mig så att jag kan njuta mer av att dansa. Vi kanske kan ta en lektion tillsammans.
På så sätt kunde vi lära oss och skratta åt våra misstag. Det är en bra idé. Det skulle bli en rolig upplevelse och vi kunde motivera varandra. Definitivt. Dessutom tror jag att det skulle hjälpa oss båda att få förtroende på dansgolvet. Jag är med. Låt oss hitta en klass som passar vårt schema. Lektion 15. Bakverksplaner. Det finns ett café i närheten som erbjuder läckra bakverk. Perfekt. Vi träffas där runt 10:00 för att äta frukost tillsammans. Jag kan redan föreställa mig de där varma croissanterna och färskt kaffe. Jag också. Det blir den perfekta starten på vår dag. Och vi kan komma ikapp allt vi har missat på sistone. Absolut. Det var evigheter sedan vi hade en ordentlig pratstund. Jag ser fram emot det. Tror du att de har något speciellt på menyn? Jag hoppas det. Ibland har de säsongsbetonade godsaker som är värda att prova. Det låter spännande. Jag ska se till att komma lite tidigt för att ta oss en bra plats. Lektion 16. Uppgiftsbalans. Vi måste hitta en balans mellan samarbete och autonomi i vårt projekt. Jag håller helt med. Det är viktigt att alla känner sig både stöttade och oberoende. Om vi tilldelar mindre uppgifter kan människor känna sig mer ansvarsfulla och mindre överväldigade. Det är vettigt. Dessutom möjliggör det kreativitet eftersom alla kan bidra med sina styrkor. Exakt. Det handlar om att utnyttja vårt teams talanger effektivt. Och att hålla kommunikationen öppen hjälper oss att hålla oss på rätt spår med våra mål. Ja, ett bra informationsflöde kan förhindra missförstånd. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Låt oss utarbeta en plan att presentera för teamet. Låter bra. Jag är spännande att se hur detta tillvägagångssätt förbättrar vårt arbete. Lektion 17. Extra kostnader. Det är jättebra. Finns det någon extra kostnad för de extra nätterna? Ja, det brukar det vara, särskilt under högsäsong. Jag trodde det. Det är viktigt att vi räknar in det i vår budget. Absolut. Vi bör kontrollera hotellets policy för längre vistelser. Bra idé. Det hjälper oss att undvika överraskningar när vi checkar ut. Dessutom kan vi planera våra aktiviteter runt de extra nätterna om det passar vår budget. Rätt. Jag vill se till att vi får ut det mesta av vår resa utan att spendera för mycket. Definitivt. Jag kommer att undersöka eventuella paketerbjudanden som kan innehålla de extra nätterna. Perfekt. Det kan spara oss lite pengar och göra vår vistelse ännu bättre. Lektion 18. Rabattsökning. Jag kommer att söka efter tillgängliga rabatter medan du slutför våra alternativ. Det låter som en plan. Det är alltid bra att spara lite pengar. Absolut. Varje bit hjälper när du planerar en resa. Jag håller med. Jag kommer att fokusera på att hitta det bästa boendet för oss. Stor. Om vi kan kombinera rabatter kan det göra stor skillnad i vår budget. Exakt. Jag kommer också att kontrollera om det finns specialerbjudanden eller kampanjer. Perfekt.
Vi bör hålla varandra uppdaterade när vi hittar ny information. Definitivt. Lagarbete kommer att hjälpa oss att få ut det mesta av våra resurser. Jag är spänd på att se vilka erbjudanden vi kan hitta tillsammans. Lektion 19. Stadsreflektion. Underkastelsen som kämpar för att leva med värdighet är den verkliga historien om den lysande staden. Det är ett kraftfullt uttalande. Det fångar verkligen essensen av motståndskraft. Ja, det understryker hur människor kan trivas trots utmaningar. Exakt. Det är inspirerande att se hur samhällen möts i svåra tider. Jag tycker att de berättelserna förtjänar mer uppmärksamhet och erkännande. Absolut. De påminner oss om styrkan i sårbarhet. Vi bör överväga att lyfta fram sådana berättelser i våra diskussioner. Det skulle vara ett meningsfullt bidrag till våra samtal. Jag håller med. Låt oss planera att inkludera dessa teman i vårt nästa projekt. Lektion 20. Jobbkvalificerade. Det är tufft att se någons syster göra ett jobb även om andra människor skulle vara mycket bättre kvalificerade för jobbet. Jag förstår helt var du kommer ifrån. Det kan kännas orättvist ibland. Ja, det är viktigt att känna igen de färdigheter som alla tar till bordet. Naturligtvis. Alla vill vi ha den bästa passformen för de roller vi diskuterar. Exakt. Det handlar om att balansera relationer och professionella kvalifikationer. Och att säkerställa att teamet fungerar effektivt bör alltid vara en prioritet. Jag håller med. Låt oss fokusera på att skapa en miljö som värdesätter meriter. Absolut. Det är viktigt för att upprätthålla moral och produktivitet. Jag är glad att vi är överens om detta. Det kommer att styra våra beslut framåt. Lektion 21. Tidshantering. Jag känner likadant. Låt oss avsätta lite tid för att gå igenom dem. Det låter som en bra idé. Jag tror att det kommer att hjälpa oss att klargöra våra tankar. Absolut. Genom att granska allt tillsammans säkerställer vi att vi är på samma sida. Ja, samarbete leder ofta till bättre förståelse och resultat. Rätt. Jag är säker på att vi kommer att avslöja några värdefulla insikter under vår diskussion. Det tror jag också. Låt oss schemalägga en tid som fungerar för oss båda. Perfekt. Jag ska se till att förbereda allt material vi behöver. Stor. Jag kommer att göra detsamma, så att vi kan maximera vår tid tillsammans. Jag ser fram emot vårt möte. Det kommer att vara produktivt, det är jag säker på. Lektion 22. Wifi-kontroll. Under tiden kan du kontrollera om andra enheter kan ansluta till Wi-Fi. Visst, det är en bra idé. Det hjälper oss att felsöka eventuella problem. Exakt. Om det bara är en enhet kan vi fokusera på att fixa det. Om flera enheter har problem kan det vara ett nätverksproblem. Rätt. Låt oss samla in så mycket information vi kan för att hantera det. Jag testar min telefon och surfplatta medan du kontrollerar din bärbara dator. Perfekt. På så sätt kan vi snabbt avgöra omfattningen av problemet. Ja, och när vi väl har identifierat problemet kan vi leta efter lösningar.
Håller med. Det är alltid bättre att ha en klar förståelse för situationen. Lektion 23. Shoppingglädje. Jag tycker verkligen om att gå till butiker eftersom det gör att jag kan prova saker innan jag köper. Det är sant. Det är något speciellt med att känna på tyget och se hur det sitter. Exakt. Dessutom älskar jag att bläddra igenom olika stilar som jag kanske inte ser online. Ja, och det är trevligt att komma ut och utforska butiksatmosfären. Det känns mer engagerande. Har du någon favoritbutik där du gillar att shoppa? Jag älskar att besöka den lokala butiken. De har alltid unika föremål. Det låter underbart. Jag uppskattar när butiker har personlig service också. Absolut. Det gör shoppingupplevelsen mycket roligare. Och ibland hittar du bra erbjudanden som inte är tillgängliga online. Lektion 24. Historiska prövningar. Har du någonsin hört talas om prövningen vid vatten? Det var en ganska chockerande praxis tidigare. Ja, det har jag. Det är fascinerande och skrämmande hur en kvinna som anklagas för häxkonst kan kastas i vattnet. Exakt. De trodde att om hon flöt var hon skyldig, men om hon sjönk var hon oskyldig. Det verkar så orättvist. Hela konceptet baserades på vidskepelse snarare än faktiska bevis. Absolut. Det är galet att tänka på hur människors liv avgjordes med sådana löjliga metoder. Det får dig verkligen att uppskatta hur långt vi har kommit när det gäller rättvisa och rättigheter. Säkert. Idag har vi system på plats som fokuserar på rättvisa och bevis. Det är svårt att föreställa sig att leva i en tid då anklagelser kan leda till så drastiska resultat. Jag vet. Det är en påminnelse om vikten av att skydda individuella rättigheter. Lektion 25. Tvättservice. Ja, vi har tvättmöjligheter här, vilket är väldigt bekvämt för gästerna. Det är fantastiskt att höra. Vilka är öppettiderna för tvätten? Tvättstugan är öppen från 8:00 till 22:00, så det finns gott om tid att använda den. Perfekt. Jag måste tvätta lite under min vistelse. Det sparar så mycket krångel. Absolut. Dessutom är det skönt att ha rena kläder utan att behöva packa för många. Rätt. Särskilt när du reser är det en livräddare att ha det alternativet. Jag håller med. Det gör hela upplevelsen mycket roligare och mindre stressande. Exakt. Jag kommer definitivt att dra nytta av faciliteterna medan jag är här. Bra beslut. Om du behöver hjälp, låt mig bara veta. Lektion 26. Lekplatskul. Efter rasten brukar pojkarna leka på lekplatsen eller njuta av en omgång baseball. Det låter som väldigt roligt. Det är bra för dem att få lite fysisk aktivitet. Ja, och det hjälper dem att bränna av energi innan de slår sig ner för lektionen igen. Absolut. Fysisk aktivitet är så viktigt för barns utveckling. Dessutom uppmuntrar det lagarbete och sociala färdigheter, som är avgörande i den åldern. Ja. Att se dem spela tillsammans visar verkligen hur mycket de lär sig av varandra.
Jag älskar att se deras entusiasm när de spelar spel utomhus. Jag också. Det är ett underbart sätt för dem att skapa varaktiga vänskaper. Exakt. Dessa stunder på lekplatsen kan skapa minnen som de kommer att vårda. Lektion 27. Unikt vilda djur. Visste du att Texas har ett fascinerande djurliv? Till exempel är bältdjuret ganska unikt. Ja. Det är känt som pansarinsektsätaren, vilket är ett så intressant smeknamn. Exakt. Och jag har hört att de också har en snabb springande fågel. Vad heter det? Det skulle vara roadrunner. De är snabba och verkligen ikoniska i den regionen. Jag har alltid tyckt att det är fantastiskt hur mångskiftande djurliv kan vara i olika delar av USA. Absolut. Varje region har sina egna unika djur och ekosystem. Det är en av anledningarna till att jag älskar att resa, att upptäcka nya arter och deras livsmiljöer. Ja. Att lära sig om det lokala djurlivet lägger så mycket till reseupplevelsen. Säkert. Jag letar alltid efter möjligheter att se djur i deras naturliga miljöer. Lektion 28. Spelkväll. Vad sägs om dig? Vilket är ditt favoritbrädspel att spela? Vi älskar att spela charader. Det är ett så roligt spel som engagerar alla. Charades är en klassiker. Jag njuter av hur det tar fram allas kreativitet och skratt. Exakt. Det är alltid underhållande att se hur folk agerar efter ledtrådarna. Och det är bra för alla åldrar, vilket gör det perfekt för familjesammankomster. Ja. Alla kan vara med, vilket skapar en rolig atmosfär. Vilka andra spel gillar du förutom charader? Vi älskar också kortspel, speciellt sådana som kräver strategi. Och de är också bra. De får verkligen alla att tänka. Lektion 29. Varva ner efter jobbet. Hur kopplar du av efter en lång dag? Jag gillar att läsa eller titta på TV för att koppla av och fly en stund. Det är ett bra sätt att ladda om. Vilken typ av böcker tycker du om? Jag älskar fiktion, speciellt fantasy och mysteriermaner. De fängslar mig verkligen. Jag förstår varför. Att förlora sig själv i en bra historia kan vara så uppfriskande. Ja. Och att se ett bra program kan också hjälpa mig att varva ner. Absolut. Det är skönt att bara luta sig tillbaka och njuta av något underhållande. Exakt. Det är viktigt att ta tid för sig själv efter en hektisk dag. Jag håller med. Att hitta sätt att koppla av kan verkligen förbättra ditt allmänna välbefinnande. Lektion 30. Val av tågbiljetter. Jag föredrar att köpa mina biljetter online för bekvämlighets skull. Det är vettigt. Det är så mycket enklare än att stå i kö vid tågstationen. Exakt. Dessutom kan jag jämföra priser och hitta de bästa erbjudandena snabbt. Är priserna bättre online jämfört med att köpa på stationen? Ofta, ja. Många webbplatser erbjuder rabatter som du inte hittar personligen. Det är ett smart val. Jag måste börja boka mina biljetter online också. Definitivt.
Det sparar tid och ofta pengar, vilket är en win-win. Jag älskar hur tekniken har gjort resor så mycket enklare. Jag också. Det är fantastiskt hur vi kan planera våra resor var som helst. Lektion 31. Reseorganisation. Jag har en reseplånbok för att hålla allt organiserat medan jag är på språng. Smart val. Det är viktigt att ha alla dina viktiga dokument på ett ställe. Exakt. Det hjälper mig att undvika stressen med att leta efter saker i sista minuten. Vad brukar du ha i din reseplånbok? Jag förvarar mitt pass, biljetter och eventuella bokningsbekräftelser där. Det låter väldigt praktiskt. Har du några andra viktiga saker du bär? Ja, jag inkluderar också en liten anteckningsbok för att skriva ner idéer eller planer. Det är en bra idé. Det är skönt att ha en plats för tankar när man reser. Säkert. Att hålla sig organiserad gör hela reseupplevelsen mycket smidigare. Lektion 32. Mental klarhet. Jag har märkt en betydande minskning av stress och förbättrad mental klarhet på sistone. Det är fantastiskt. Vad tror du har bidragit till den förändringen? Jag tror att det är en kombination av bättre tidshantering och egenvård. Det är vettigt. Att ta hand om dig själv påverkar verkligen ditt allmänna välbefinnande. Absolut. Jag har tagit mig tid för träning och mindfulness, vilket hjälper mycket. Jag älskar det. Det är otroligt hur fysisk aktivitet kan rensa ditt sinne. Ja. Det är också bra för att öka humöret och energinivåerna. Definitivt. Jag måste införliva mer av det i min rutin. Jag rekommenderar det starkt. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Lektion 33. Planera en resa. Att planera en resa kan vara ganska utmanande men också mycket givande. Jag håller helt med. Det är något spännande med att organisera allt för ett nytt äventyr. Absolut. Men jag vill vara säker på att jag inte överdriver mig själv. Det är klokt. Det är viktigt att balansera aktiviteter så att du inte känner dig överväldigad. Exakt. Jag tänker på några avkopplande dagar blandade med några spännande utflykter. Det låter perfekt. En blandning av avkoppling och äventyr kan göra en minnesvärd upplevelse. Rätt. Jag vill njuta av sevärdheterna utan att känna mig förhastad hela tiden. Definitivt. Ibland kommer de bästa ögonblicken från att ta dig tid att utforska. Säkert. Jag överväger också lokal mat och kulturella upplevelser.